Det oväder Tan som har dragit in över Sverige. SMHI har utfärdat gula varningar för regn i stora delar av landet. Och räddningstjänsten har höjt sin beredskap för översvämningar på flera håll, rapporterar Sveriges Radio Ekot. God morgon! God morgon! Det är alltså JLC och Hans här! Vi behöver inte skrika, vi är myggade va? Ja, vi behöver inte skrika. Nej, hej. Hej. Ja, idag är det då alltså stormen Hans har kommit till Göteborg. Och vi är tillbaka från semestern och då tänkte vi, hur kan vi utnyttja stormen Hans på bästa sätt? Jo! Ja, vi hade egentligen andra planer, men de blev inställda på grund av vädret. Som ni hörde på nyheterna, man ska hålla sig hemma och vara inne. Men inte vi i ILC. Nej men helt ärligt, vattnet har nog ökat en meter sedan vi kom hit alltså. Nej men vad fan, det ökar fort alltså. Ja det. Oj, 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 oj! Nej men du, nej. Ja, i alla fall, vi har varit och handlat, vi har köpt ett tält, vi har stövlar, vi har köpt ett stormkök, vi har köpt lite mat och grejer. Vi ska stå upp läger och vi ska se om vi kan klara oss igenom stormen Hans. 24 sekundmeter blåser det. Ja. Jag fuckar Hans! Gör det! Visa mig! Visa mig! Fuck honom! Ja, vi har hittat ett skitbra ställe här borta där vi ska slå upp tältet. Jonas har det på ryggen. Nej men här lutar det lite va? Jag vet inte var vi ska tälta. Du sa ju här. Ja. Nej men vi skulle kunna köra här kanske i så fall. Alltså härifrån och hit. Vi kommer ju sova i vatten. Ja. Eller? Ja men det är väl vattentätt hoppas jag. Nej men sa inte han på XXL att det var... Lite dåligt med det ja. Ja här är ju en sjö. Sa han att det var dåligt vattentätt? Ja att vi kanske klarar oss en natt. Ja, ska vi gå bort och kolla där borta då? Ja vi kollar det. Ja. Men här är väl rätt bra plats? Ja. Är inte det här bra? Tänk vilken jävla havsutsikt vi får nu. Ja jag vet. Gott av för hacker. Låt han lite hänga, nu kör vi. Det här kommer aldrig gå. Jo då, vänta lite. Oh! Så ja, färdigt, färdigt, färdigt. Fel håll, fel håll. Fel håll, håll still, håll fast. Vänd, vi måste vända på det. Alltså. Gör något, Lukas. Det lyckas riktigt alltså. Nej, nej, nej. Det kommer gå sönder. Hans! Det kommer gå sönder. Ta det jävligt lugnt nu, Hasse! Vi måste vända. Vi vänder. Vänd, kom, kom, kom. Öppningen måste vara ditåt. Öppningen måste vara ditåt så inte luften kommer in. Ja, så, så. Håll där, håll där. Jag springer ut. Vi hoppar in i våra sovsäckar nu. Vi sysslar in dem här. Hallå! Vi bara lägger oss här i, du är helt platt då. Ja. Värmer du på lite ravioli då? Stammen Hans. Få grejer som står en hel kväll med grabbarna. Camping och god mat och... Det är underskattat alltså att bara dra iväg med grabbarna lite. Men du, det regnar ju in där eller? Det regnar lite in där. Jag vet inte. Det är ett hål där ju. Ja, det är ett hål där. Fan. Det är alltså det är sten här, det är sten hela vägen här alltså. Här, den här sidan går fan inte. Ja. Då får vi gå nu. Ja. Till gräset. Ja. Det här blir skitbra. Vänta, Lukas, vi lägger det först så som det ska vara. Nu börjar jag tveka på den här skiten. Alltså, vad fan håller vi på med? Varför ska vi göra det här? Varför gör vi det här? Jättedumt. Va? Jättekorkat. Jag börjar tänka det nu, senaste 5-10 minuterna. Vad håller vi på med? Vad fan, jag har ett härligt hem. Jag har fru och barn och... Ja, men hur många barn har du då? Nej, precis, Kalle. Ja, det är... In och lägg dig i tältet, sa jag. Sätter du dig, Jonas? Va? Har du satt in? Nej, men den är inte ihop här än. Niklas. Jag har med mig lite joluka och limoncello och grejer. Men den sätter sig inte, kuken. Det är ju stenhård här under. Fan, nu välter den här också. Helvete vad det blåser nu. Vad fan, det börjar ta sig. Ja. Det börjar ta sig. Men här ska spännas upp något. Åh jävlar, alla har släppt här bak. Nej. Det här är ett problem, ja. Fattar vilket underbart klipp det här blir för folk att titta på. Det har ju inte regnat någonting i sommar. Det är ju större chans att tältet står kvar om vi ligger där inne va? Ja, ja. Men det här yttre tältet har väl ingenting att göra med det inre tältet? Jag vet fan inte. Jag har ingen aning. jag har aldrig byggt tält innan. Jag säger lite som hon gjorde på Börda. Vad ska man utomlands göra? Vi har ju allt här. Kristallklart vatten, strand, boende. Va? Sitta på ett flygplan och åka till värmen. Det går inte fästa skiten. När man fästar, fästar man och då fästar man rejält. När man fästar, fästar man och då fästar man rejält. Här regnar det ju rakt in. Jajebus. Ja, vi kanske skulle knyta dem här.
typ där nere. De ska vara nere i backen, va? Vi har sagt alla ett stängsel. Vi har satt upp det här så jävla fel alltså. Ja, men det, kommer man få in det andra tältet eller? Så fan vad fint det blev. Vart ska vi göra raviolin när du tänkt? Ska vi göra den här eller? Den slänger jag upp där borta runt krönet. Nej, men är det där, ska vi göra den i detta förtältet eller? Ska vi stå här och göra ravioli? Nej, men hallå! Va? Han har ju gett oss fel tält. Va? Va? Vad säger du? Det är fel tält. Jo, just det ja. Det är den som är slut den andra. Ja, jag tar av mig skorna. Ja, vi får, alla får väl gå in och sätta upp skiten. Ja. Ja, men det är bara Lukas som behöver ta sig skorna tycker jag. Det är blött här. Ja, det är det. Känner du det? Är ja. Det? Ja, ja. Det är dyngsurt. Ja, kom igen. Nej, fan! Jag blir dyngsur, ja. Kuken också. Så, eller? Ska jag ta här bak då? Ja, detta är förtältet. Eller? Ja, exakt. Ja, för här kan man lägga schampo och grejer. De hade ju Uno här ju. Schampo? Ja, det var man nu då. Instängd! Jag är instängdis! Niklas! Ja? Du är instängd här ju. Jag ser det inte. Ja, vad fan, jag har knäppt in mig själv. Jag har knäppt in mig. Ser du mig? Jag ser. Jag är instängd. Men kommer det vara torrt där inne på backen där vi ska sova? Ja, men det är ju dubbla. Och den ska vara tätt. Ja, men märker vi att det är helt dyngsurt så får vi ju hämta en slamsugare eller någonting. We made it! Jag var så här jävla nära på att hoppa av tills jag kom på att vi har ju för fan köpt ravioli och chips. Ja. Ja. Kolla vad fint. Ja, vet du vad? Jag trodde faktiskt inte detta. Om oss. Men grejen är så här, det är ju fruktansvärt dumt att det är blött där ute. För det är ju där vi ska spela jatsy och grejer. Ja. Nej, vi får hänga in i tältet. Sitta där. Nej, men nu får vi stänga så att det kan kanske torka lite. Vad tänker vi nu? Är det kök och grejer här eller? Vi får nog gå in och värma upp oss lite va? Ja, så. Hoppa in och så kommer jag. Det är så här vi har ett problem och det är att det kommer igenom vatten här. Så jag måste lösa det på något sätt. Så jag har sett att man kan... Jag får göra typ en hemmagjord knut och knyta upp skiten eller något. Vi köpte tält för 3000 och så regnade det in. Jag har fixat det nu. Hur löste det? Håller inte det här, då heter jag Runar. Okej, så här är det nu. Lukas har gjort sin superknut här så att det inte regnar in. Lite i alla fall. Vi har rullat ut våra dynor, 4 stycken. Det blir varmt och skönt av stjärten. Nu är det dags att slänga ihop vårt stormkök. Fretsch! Jamen! Han hade jag med mig. Har du smugglat med dig grejer? lite limoncello. Jamen! Till maten. Jamen! Det är inte alls fel. Jamen! Jonas har med sig värsta spritservisen. Ja, men det är klart man ska ha det när man kampar med boysen! Ja! Vi är här med boysen just nu! Vi har köpt med ravioli på burk som vi ska värma på. 2 stycken Penrish baguetter. Vi har med chips, vi har med godis. Alla har godis förutom Lukas, han köpte en påse Polly. Ett 15-pack Cola Zero. Vi har grejer som vi klarar oss i alla fall. Så det här, fan, det här är livet deluxe! Men häng med bort här borta till tältet, ska jag visa en sak. Du, ska vi bygga den här? Nej men! Är det för strumpa eller någonting? Åh, jag som är så frusen! Så! Vänta, nej, men säg inte att det är så att man kan ha den och laga och samtidigt kan man värma stortis. Vad fan slår det chips, då? Godis och ravioli med boysen i tältet i Bildal? Jag får sätta in hela jävla huvudet, är det? Det är ravioli med boysen! Kalle, ja? Får du lov att vara en portion med lite baguette och ravioli? Nej, inte så sugen. Jo, tack gärna. Var det bra smak på dem då? Jo, men verkligen helt okej. Ja. Jag röker vad den rör sig från. Ja. Oj, men det är vinden som snurrar här inne. Åh, jävlar! Jävla fett! Kolla! Där. Kolla röken! Det bara... Ja, kolla röken! Oh! Nej, men det... Oh! Det ser ut som att den, den rör sig. Ser man i kameran? Ja. Vänta lite, nästa gång den. Ser man i kameran? Jag måste göra en grej nästa gång den är. Nu! Eller? Ja. Tjubla! Oh shit, vad mäktigt! Först att man är här med boysen och sen att röken börjar snurra. Tänker att vi vill gärna inte somna snabbt här, för det är så jävla mysigt. Så vi slänger upp lite kaffe. Jag har kaffe. Oh! Jävlar! Jävlar! Det är ju asmycket! Skojar du? Hela byxan! Skojar du? Jag är helt sinnessjuk! Jag har aldrig lyckats innan! Ja, men den är stor.
helvete brände inte. Okej, för helvete. Tryckte. Vet man som är, det skålar vi för, vad som är satisfying. Det känns som att vi klarar oss själva här, ja. Även fast vi har köpt allt och sådär. Vad är det vi gör? Vi slog upp ett tält vid Bildal och så ska vi överleva Hans. Vi äter ravioli och godis och dricker alkohol och kaffe. Det är ju genialiskt, alltså att vi testat det här. Ja. Det är inte säkert, alltså det kan ju hända vad fan som helst nu i natt. Börjar regna mer. Det enda som kan hända är att det regnar in eller att tältet försvinner egentligen. Men ja, händer det... Hur sjukt har inte det varit då? Om det händer, då får vi åka hem. Jag är en halvtimme hem. Alltså jag tror Sanna kommer lämna mig när som helst. Hans! Hör du mig? Nej, för långt ifrån. Nej, Kalle. Du måste ha rätt vinkel. Där. Det är världens jävla helvete! Vi brukar alltid dra spökhistorier för när vi låg i tält så här. Varför låg ni så här i tält? Nej, men vi var ute jättemycket och sov vi vindskydd och sånt där. Varför då? För att det var mysigt. Ni stadsrotter fattar ju inte det. Vi gjorde ju det, men sen gjorde man det aldrig mer igen. Det här är ju... Åh! Oh, jag håller på att kräka, Carl! Åh, oh, fy fan, Carl! Nej, det är på riktigt! Va? På riktigt. Ravioli! Det luktar riktigt sjukt alltså. Men jag tror helt ärligt att risken är ganska stor att vi blir knivhuggna ikväll. Du vet, de kommer utanför tältet och bara tänker, där är några. Hugg ihjäl dem. Va? Hela inskjutet stormen nu. Det finns inget dåligt värde, säger mördarna. Nej, finns bara dåliga knivar. Fan vad trög den var, säger han. Så hugger han! Nej, nu behöver jag sova. Ska vi sova nu? Ja. Klockan är bara 10:10. Ja. En dag imorgon alltså. Godnatt! Vi säger godnatt, så får vi väl se om det händer något mer kanske. Vet du vad det här är beviset på? Ingenting är fan omöjligt. Om JLC kan bygga ett tält och lyckas kampa, då kan ni fan göra allt. Ja, peace bro, peace bro. Ja, men nu blåser det mycket. Fan, vad tältet dansar alltså. Ja, nu blåser det mer än vad det gjorde. Blåser mer nu än innan, ja. Det regnar in också. Det regnar in, ja, man får droppar i ansiktet. Ja, det får man. Jag tycker det är konstigt att de säljer tält som det regnar. Där har vi också. Ja. Att det regnar in liksom. Är inte det konstigt? Jo. Fuck! Nej, fy fan. Vad är du, Kalle? Vem var det som fes? Det var som fes? Precis, vem var det som fes? Vem var det som fes? Alltså, jävlar! Vem var det? Vad fan tror du? Du? Det var det svart. Var det du? Ja, fan, han tryckte upp hela röven i ansiktet. Ja, det gjorde du. Och du har gjort det 7 gånger nu. Jag har inte brutat någonting. Jag gjorde något allihop. Jag bara ligger i all bajs. Fan. Helvete. Jag hörde något. Kupade nej. Mig. Nej. Jag kände det. Fy fan vad äckligt. Han kupfisade mig. Nej, alltså Kalle. Jag kände igen. Fy fan Kalle. Den luktar. Den luktar så jävla. Fy fan Kalle. Det är ravioli och polyfis. Det är inte ens fis. Nej, men du vet, du blöter i mina fötter nu. Fuck också. Kupade mig. Det jävla. Ditt jävla rövhål. Fy fan vad du luktar alltså. Ja, men du stinker ju hela du jävla. Du kupar inte folk. Det luktar bajamaja. Vad i helvete alltså. Det luktar bajamaja. Nej, nu slutar vi. Fan, nu har du fisit 7 gånger i mitt ansikte. Det är du som fick lite. Ja, men Lukas tror att det är lugnt för att hans inte luktar. Jag vill fortfarande inte ha hans bajspartiklar i ansiktet. Ja, men det fick jag precis upp i min mun. För att du gjorde så. Jag hade ju inte mitt rövhål vid din näsa, Carl. Det droppar där uppifrån alltså. Det är för yttersta tältet som är kring. Där uppe. Ja, kolla här. Det är hela vägen va? Ja. Det är därför min sovsäck är dygn. Ja. Nej, jag knöter dem men det... Allt här kan ju inte hjälpa. Nu är klockan 04:04. Tältet i den här delen... Alltså vi har inte sovit en enda jävla blund. Tältet...
tältet här nere har knäckts. Och vi är så jävla trötta på skiten nu, så vi känner att vi åker hem, va? Alltså vi vaknar, man kan blunda till typ. Och så vaknar man, det känns som att man ska flyga åt helvete med tältet. Och det har kommit ännu mer regnskur alltså. Och det kommer därifrån. Så hela, eller halva tältet alltså, härifrån och ner är det drivlet. Det är helt dyngsurt nere i, alltså fötterna, benen här nere är helt dyngsura. För det bara rinner. Och så suger sovsäcken upp som en jävla strumpa. Så. Ja, Hans tog oss. Ja. Och sen är det också att vi sa ändå Lukas måste hem för Frida ska åka iväg vid 5. Eller vid 6. Så vi måste ändå åka vid 5. Och så sa vi, då kan vi vakna. Ja. Åker nu. Klockan är 4:05. Då ringer det att vi sitter här till 5. En timmes mellanrum. Om du inte hade skaffat Stella, där hade du gått upp idag då. Då hade du sovit här till 12 eller? Ja. Det var exakt som när jag skaffade Sibirisk dvärghamster. Det var ett jävla ansvar alltså. Jag fick ju aldrig sova ut. Nu bestämmer vi oss. Vi sover aldrig i tält igen, va? Nu får det vara fan vara bra, va? Nu kör vi hotell. Nästa storm då. Vi överlever stormen på Belora. Och så bor vi där. Man bara, åh fy fan vad blåst här. Jag fan bara sover i 8 timmar där. Fan vad torra bacon. Jag hade inte gått så här mycket, jag hade bara inte varit mycket mer saftiga. Inget hej då. Nej. Hej då.